Vi håller på att bygga om den här gamla bussen till vårt hem för att resa jorden runt. Och den här veckan är det dags att bygga köksbord och bära in köket. Det låter kanske enkelt, men hela det här bussbygget har varit riktigt kaos ibland. Nej. Det går inte. Hela bussbyggandet har ju varit en utmaning. Men just den här gången gick faktiskt allt som vi hade tänkt. Vad fan är detta? Nästan i alla fall. Välkommen till en ny video och välkommen till vår buss. Häromdagen så gjorde jag den här fantastiska hyllan framme i fronten. Jag hade köpt en skiva limfog i furu. Och så måttade jag till den. Jag vet inte om ni har sett den andra videon där jag försöker bygga en hylla här. Jag kan länka den här uppe. Och det blev sånt fiasko och till slut så bara gav jag upp. Men jag antar att man har samlat på sig lite kunskap. Så att det här blev så bra. Det jag ska göra nu är att fräsa in den så att den passar perfekt. Sen ska den betsas. Det ska också borras hål här i till utblåsen. Sätta fast klossar så att den sitter på plats. Så som ni ser här så är ju liksom hela instrumentpanelen är ju rak. Förutom just här. Och likadant här. Så jag tänker att jag ska fräsa in det så att den sitter helt perfekt. Vi får se hur det blir. Så gud, jag har varit så nervös att göra den här. Så snyggt det blev. Alltså jag är så nöjd. Alltså det här blev så bra. Och för att aldrig ha använt en fräs innan så är jag supernöjd. Alltså jag är så nöjd. Så nu ska jag skära ut hålen för utblåsare. På instrumentpanelen så sitter ju sådana utblås och det är inte bra om luften liksom stannar där inne. Så att jag tänker att jag flyttar upp de här gallrarna, heter det va? Ja, jag flyttar upp dem och sätter dem på brädan istället. Så luften kan cirkulera och sen ska jag också betsa in denna. Sen är den färdig. Jag tänkte betsa den här mellanbrun. Jag har betsat 2 lager. Jag tänkte att jag skulle... Och jag gillar färgen men jag skulle faktiskt vilja ha den lite mörkare. Så jag tänker att jag testar ett 3:e lager på undersidan och blir inte det bra, då kör vi bara 2 lager. Så går vi och gör någonting annat så länge. Häromdagen så målade vi äntligen färdigt insidan av bussen. Jag tänkte faktiskt att jag skulle sätta dit ramen till fläkten. Det har ju varit någonting som vi har längtat efter väldigt länge.
Det här är verkligen en enorm milstolpe. Okej, den har torkat nu och jag tror faktiskt att alltså det här är 2 lager och det här är 3. Så jag tror typ det blir 1 lager till här på och sen sätter vi dit den. White är minus. Ja, och black är plus. Oh my god, vad sjukt. Oh my god. Wow! Shit, vad sjukt. Det är ju sånt här jag vill man göra. Du ska sätta spotlight, koppla så här. Eller hur? Man är ganska fin i kläderna. Skönt, inte jobbigt. Du vet. Man är trött på Inte att vara fucka rost och smutsig. såga och slipa. Och... Alltså jag sa det till min brors tjej igår. Så här att det man vill göra nu är ju bara så här, ställa in blommor. Typ, hänga gardiner. Ja. Och så ställa in skafferiet. Och, alltså man är så trött på att bygga nu efter ett år att man vill bara göra det fint. Ja. Man vill liksom boa. Men jag tror också typ så här, man tänker efter. Det är ganska imponerande ändå att vi har gjort det här. Mm, Det är ganska stort projekt. verkligen. Jag tror också så här att jag tror att det också blir väldigt jobbigt för att det har varit så utdraget. Alltså det är skillnad om man jobbar intensivt varje dag, typ nästan dygnet runt i typ 3 månader. Alltså jag säger inte att det är mindre jobbigt, men det känns som att så här, för att vi liksom har gjort det här varje dag i typ ett år, Ja. så känns det liksom som att det kräver mer energi typ, på något sätt. Ja, jag tror också desto mer man drar ut på saker, desto jobbigare det blir. Jag tror både du och jag är samma, liksom, vi gillar att bara riva av plåstret typ. Jag blir så jävla glad att vara här inne. Alltså jag tror verkligen det är färgen som gör att jag blir så jävla glad. Också att vi står ute nu. Också så Det är här. ett helt annat ljus här inne än när man har stått i den här ladan. Alltså det känns så jäkla nice. Det ser- Nu ser det lite mer ut som en van än en buss. Typ. Vi har en fönsterbräda i bussen. Jag blev så nöjd. Den står ju på klackar nu och de är ju inte målade. Jag tänker att jag målar dem svarta så att de inte syns utifrån. Klackarna ska också limmas fast liksom så att den här kan inte åka någonstans. Så då kan man ställa blommor här, vi kan ha en skål, lite ljus och så. Alltså gud, jag är så nöjd verkligen. Tanken också att vi ska ha någon hylla typ ovanför köksbordet som också är i samma betsfärg. Och då blir det liksom, jag tror att det kommer knytas ihop väldigt fint. Den här är ju varm och härlig den här färgen så att jag tror att det här blir toppenbra. Alltså jag är helt nöjd. Det blir skitsnyggt. Vi är så nära 1000 följare nu. Så snälla, prenumerera! Dela videon till alla era vänner. Vi behöver nu lite push, lite motivation så att vi kan nå 1000 följare. Det här har varit så jävla maxat. Jag är i alla fall så taggad på att köra ner till mitt hemland, Irak. Med denna bussen som man själv har byggt. Jag är också faktiskt väldigt taggad på att börja plugga. När jag kom till Sverige så började jag jobba direkt och nu är jag här typ 7 år senare
har bara jobbat varje vecka, köttet på och knappt pluggat någonting. Jag har inte heller pluggat någonting i Irak. Och alltså det har verkligen varit så nyttigt för mig att jobba direkt när jag kom till Sverige, för att det fick mig att lära mig språket, komma in i samhället, bygga upp min ekonomiska situation, typ så här, skaffa lägenhet. Man känner ju att man har en grund. Det tror jag är väldigt viktigt. Hade jag typ bara pluggat så hade jag kanske börjat jobba nu, och jag vet inte, det hade bara livet varit så mycket segare. Man känner att man får en grund när man börjar jobba. Och nu känner man att man har en grund, så nu kan man försöka utbilda sig, få kunskap när man ändå är ganska ung, för att liksom utvecklas vidare och nå nya toppar. Jag håller på att mäta till vårt köksbord. Vi ska nämligen in till stan idag och köpa en skiva som vi ska bygga vårt köksbord av. Vi ska ha ett klaffbord som alla andra. Anledningen till att klaffbordet är himla smidiga är ju att du kan fälla upp och fälla ner för att spara väldigt mycket space. Som maximerar utrymmet så är det väldigt bra att bara fälla ner klaffbordet, plocka undan pallen och så har du liksom ett helt dansgolv typ. Så att nu åker vi in till stan och köper ett köksbord. Men sätt ut testa om det funkar bra. 34 lax! Den som vi vill ha kostar det 38 000. Alltså det känns inte som 34 000. Jag förväntar mig att den ska vara skönare. Som en sån japansk toa. Ja. Det verkar som att de bara har 2400 mm i längd och då får man nog bara köpa det. Däremot så verkar de inte ha 800 mm i bredd på furu. Så jag tänker vi kanske får ha 600 mm bredd köksbord. Alltså det är sånt där så svårt. Det är så svårt att veta typ vad är liksom lagom tjocklek eller bredd. Vad är liksom lagom bredd när det kommer till att äta? Och man ska ju få plats och sitta 2 stycken och äta. Och man ska liksom ha dator och sånt. Sätt dig. Vill du liksom typ att så här, äta här? Tycker du det är för litet? Du ska ha en tallrik där, du ska ha glas. Nej, jag tycker... Och sen ska du ha dator där och jag ska ha dator där. Jag tycker det känns lite litet. Få mig en plats. Du får sitta på golvet. Ja, det är snäll. Nej, den här kan vi inte ha. Nej. Det går inte. Det är alldeles för stor alltså. Då får vi ta 6. Plus att jag tycker inte granen är lika fin som furen. Men så vi får bara köpa barntallrik till dig. Eller till oss. Jag vet inte, jag tycker om det här mer. Jo. Det känns mer naturligt. Det här är mer mörkt, oljigt, klassiskt. Jag tycker också om den. Men grejen är att alltså, det är bra att lägga någonting så att det skyddar trä. Kanske bara ett litet lager olja då. Ja. Jäklar vad tung den var. Vi måste verkligen kolla igenom så den är fin. Det är därför man tränar till såna här grejer. Jag testar mig på att bygga det här klaffbordet i vår buss. Och jag säger väldigt ofta att jag är nervös.
för saker. Och jag är nervös idag också. Jag vet inte hur det här ska riktigt gå till. Jag känner mig väldigt... Normalt sett brukar jag ändå veta hur jag ska göra saker. Och jag vet väl på ett ungefär hur jag ska göra det här. Men det känns ändå som en väldigt stor utmaning. Men hela bussbyggandet har ju varit en utmaning. Så att vi får bara testa. Vi har ju en väldigt lång skiva. Den är 2 meter och 40 centimeter. Så jag tänker att det finns ju gott om marginal att göra fel och skära fel. Inte för att det är målet, men då behöver man inte vara orolig för det i alla fall. Så att vi bara kör väl igång. Och så får vi väl klura ut på vägen hur det här ska gå till. Det jag har tänkt i alla fall så långt är att det ska vara ett klaffbord, vägghängt klaffbord. Det ska liksom inte stå i golvet så att man ska kunna plocka undan så mycket som möjligt av själva bordet för att få så mycket plats som möjligt. Det är så långt jag har kommit i min tankeverksamhet. Men det jag tänker först är i alla fall att jag och Alice ska dividera lite hur långt ut bordet ska gå. Alltså det är så härligt här inne. Jag blir helt glad varje gång jag kommer hit. Okej, jag har byggt en liten pall här. Och sen har jag hämtat ett litet bord här. Men det här är alldeles för långt. Okej. Lådorna, de är 61 med luckan. Och när du drar ut lådan, då var den 109. Och då kan ju bordet vara liksom 76. Jag skulle kunna plocka in hela köket. Ska vi göra? Oh my god! In de här förra gången vi tyckte bara oh my god vad lite plats det blev. Nu känns det som att det är jättestort. Eller hur? Jag tror det är för att vi är ute. Jag tror också det. Vi ställde in dem när vi var under taket och det var så mörkt. Men jag tror det här är kraften av att ha så många fönster som vi har. Det är liksom det ljuset som blir insläppt gör ju att det ser dubbelt så stort ut. What? Vad sjukt! Det är så stort! Så påbörjade jag arbetet med den hyllan här fram och idag så tänkte jag fortsätta med att göra klart den. Jag satt redan på plywood förra gången men nu har jag tagit bort den eftersom jag såg att det var lite snett här. Så vi ska göra om lite grann och göra färdigt idag. Hoppas vi är klart. Så let's go! Alltså det har blivit lite standard att saker och ting inte funkar på första försöket utan man måste göra det 2 gånger. Men det är vad det är. Det viktigaste är att det blir bra. Vi sätter dit allting innan vi skruvar dit allt. Lite längre ut. Jag tänkte precis säga vad bra det blev. Det var lite fel vinkel där. Alright! Okej, så här ska vi ha det. Låsa in grejerna.
Jag hoppas ni hör mig nu. Min mamma håller på att klippa gräset. Jag känner att jag ändå har en bättre koll på hur jag ska göra där nu. Okej, så totala bordet ska vara 70 centimeter. Jag visa hur långt jag har kommit med bordet hittills. Det här är ju skivan och så är det här en del av vägganordningen. Och då ska jag skruva fast den här i här. Kommer vi sitta och äta här? Vad fint baby! Och så fäller man ju ner den så. Wow! Men Kajsa, hur ska jag jobba i det här kaoset? Men det här är min arbetsstation. Är detta arbetssituation? Arbetssituation. Arbetsstation? Det där är ju din plats, det här är min plats. Nej, men det är ju det som har varit så himla roligt med det här bygget. Vi har lärt oss väldigt mycket om varandra och om oss själva. Ja, sjukt mycket alltså. Alltså typ så här att du vill göra saker snabbt och få det överstökat medan jag är väldigt, väldigt noga. Jag tror typ inte vi visste det om varandra. Tror du det? Nej, inte på det sättet. Jag har verkligen konstaterat att jag har svårt att fokusera. Och det leder ju att alltså det är svårt på detaljer och att man är noggrann och så. Du får ju ha tålamod med att jag kanske är lite petig, precis som att jag måste ha tålamod med att du inte är så petig. Ja. Alltså, men det är fint, man lär ju sig grejer om varandra hela tiden. Det behöver ju inte vara 69, det kan ju komma hit. Det fanns Sätter man den långa där. just det. Den ska man sätta på väggen va? Ja, det är den här som sitter i väggen. Ja. Och den här. Va? Ja, precis. Fan, man blir förvirrad alltså. Men du är duktig! Jag hoppas det, men frågan är hur fan sätter man fast den här? Om den här, för den här ska delas nu i två. Och detta är själva klaffen. Och om man gör den här biten för lång, då kan inte den här fällas ner ordentligt. Så den här biten måste ju vara exakt. Ja, det blir nog bra. Hellre Sågar lite vi för den mycket då? än för lite. Exakt. Så vi sågar den 20 då. Alltså det är ju inte så jävla noga. Nej. Fan vad snyggt! Men du är smart! Vad tror ni? Det kanske blir rätt bra det här ändå. Vilken grej. Den sista biten är ju den här biten som ska göras. Och den ska ju sågas av lite. Och det är den här man fäller in. Den ska ju också kortas ner. Så den ska ju vara lika lång som bordet när man fäller ner den. När man fäller ner den så är bordet så här. Bordet är ju upp och ner nu då. Så jag hoppas att ni fattar vad jag menar. Jag tänker faktiskt att
Det ska köpas gångjärn till och sen ska den ju oljas. Eller bara köra naturell. Jag tror ändå man måste typ på något sätt skydda den för att det blir väldigt repigt och slag och fukt och så när man bor i en buss. Men jag tänker att jag fortsätter på det lite senare. Får ni se den färdiga uppsatta köksbordet i nästa video helt enkelt. Det känns som att vi snart ska flytta in. Ja, det känns så. 70% van, 30% buss. Så det börjar närma sig. Det börjar likna någonting. Det tror det var köket som gjorde det. Absolut. Man börjar äntligen se lite resultat typ. Vi har Verkligen. lampor, takram och Vi har hyllor, vi har kök. Vi har snart matbord att hålla på med. Vi har hyllor där fram. Tack så jättemycket för att ni har tittat den här veckan. Och glöm inte prenumerera på vår fantastiska kanal. Vi snart ska ge oss iväg. Ja. Och ni vill inte missa allt vi kommer uppleva. Så prenumerera. Det hjälper oss jättemycket. Så ses vi när vi ses. Kanske nästa vecka, kanske veckan därpå. Man vet aldrig. Man vet aldrig. Hej då! Hej då!